allihopa, hoppas ni mår bra. Jag har lov just nu och har inte så mycket att göra. Så jag tänkte att jag tänkte visa runt lite mitt hus och mitt rum. Och typ bara visa lite vad jag gör. Så att nu är min kompis här tror jag för att hundarna skäller. Och vi ska baka och kolla på film och sånt där. Så ja, ni får helt enkelt hänga med lite under mitt lov. She's from America. Hi. She's from Italy. Yeah. So I don't know. What are we gonna like make? I don't know. I mean, there's a lot of chocolate around here, but maybe we should go like more healthy. Yeah. Like so. It's hard to be skinny in America. It's so hard. Oh my god. Like it's almost like impossible. Like seriously. Yeah. It's like cookies, brownies, like ice cream. And you're cream, always like hungry. It's so frustrating. It's so weird. Like actually, I actually think that it's something in the food that like makes you. Yeah. So you hungry. Eat more. Yeah. Like actually, like so you're gonna gain weight if you come to America. So basically, don't come to America. No, but it's fun too. But no, yeah. You just have be prepared to like buy two exercises. yeah. So. We're gonna go like try and get yeah. yeah. Så här är granolan, den är jättegod. Jag har ätit typ mer än hälften. Men ja, nej. Så jag tänkte göra en house tour nu så får ni se hur det ser ut där jag bor. Så ja. Det här är liksom drive, alltså var man parkerar bilarna. Men ja, här är huvudingången. Så kommer in här. Det här är hallen. Inte jätte speciellt. Och sen kommer man till vänster så kommer man till köket som är lite stökigt nu som att det är precis baka. Så kök, bar, matbord, soffa, tv och så. Ja, det här är köket. Sen där inne är alltså ett matrum. Och här är Percy. Ja, om man fortsätter här i alla fall så kommer vi in här bara och där är då dörren jag precis kom in och här är ett litet annat rum och det här går som runt i en cirkel så här är trappan till övervåningen men jag tänkte bara vardagsrummet med världsstället så om man går upp så kommer vi komma till själva rummet. Look at those palm trees, damn! Med han går på college, han går på Harvard faktiskt, så att han bor inte här. Sen ska vi in hit och här in är mina värdföräldrars rum
Och här är ett litet arbetsrum. Och sen så har vi mitt rum. Så, så här ser mitt rum ut då. Det är väldigt, väldigt städat nu faktiskt. Ja, gud, jag har jätte, jättefin outfit på mig. Jag har ett par lila Lululemon leggings och tofflor. Och en Red Sox tröja. Men ja. Så där inne i med garderob. Jättestökigt, det tänker jag inte visa. En annan liten spegel. Skrivbord. Min säng. Ja, och här har jag bilder från som jag fick från min kompis när jag åkte iväg. Så det är bilder på mig och mina kompisar från Sverige och min familj. Men här uppe, för jag har en till världssyster som också är på college. Och hon, ja, det här är hennes rum, så att jag bor i hennes rum. Ja, så det är mitt rum. Yeah, the granola. Granola. Oh, it's really good. Oh. Okay, so this is Meryl, everyone, my whole sister. Yes. Okay, so now håller jag på att redigera min video. My whole family is making dinner. Do you want to say hi? Hi. This is my whole dad. Are you editing Mark. What? Do you want to be in my vlog? Meme! You wanna be in it? Two plus! Yay! Get the plug! You're gonna be famous! Wait, it's like... bro, let's do something funny! Så allihopa, nu är dagen efter och jag ska åka in till Boston snart för jag bor i en förort till Boston. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så ses vi nästa vlogg helt enkelt. Hejdå!